De nya löneavtalen för industrin är klara och har ett avtalsvärde på 6,5% över en treårsperiod. Eva Glyckman, du är förhandlingschef på Trömöbelföretagen. Vad är din främsta kommentar till de nya avtalen? Jag är glad att vi har träffat nya kollektivavtal och att det blev treåriga avtal. Vår ambition var att växla ner på löneökningstakten mer än vad som har skett. Det har varit för höga löneökningar under en lång rad av år. Vi nådde inte riktigt ända fram, men vi är ändå nöjda med att vi har ett treårigt avtal och vi faktiskt har säkrat arbetsfreden. Vi har ju nu satt normen för löneökningarna på svensk arbetsmarknad och nu är det också viktigt att övriga sektorer följer det här. Hur har förhandlingarna varit? Det var tuffa och intensiva förhandlingar, men vi har ju nått ett resultat som innehåller viktiga delar. Vi har ett treårigt avtal, vilket är bra för våra företag. Det är möjligt för dem att fokusera på utvecklingen av verksamheten på ett långsiktigt sätt. Det är också positivt att vi gjort förändringar av sina arbetstiderna, vilket ger förbättringar för företagen. Och det är också en tydlighet för de anställda och arbetsgivarna. Och det ger faktiskt en möjlighet för företagen att bedriva sin verksamhet. Vad har varit tuffast i förhandlingarna? Det har varit att få motparten att förstå att vi behöver göra förändringar i kollektivavtalen, till exempel arbetstiderna. Vi måste göra dem mer attraktiva och mer moderna. Det efterfrågas både hos arbetsgivaren och av de anställda. Och nu är avtalen på plats. Vad händer närmast? Ja, de nya avtalen gäller ju från 1 april och så nu är det dags att sätta igång med lönerevisionerna på företagen. Vi kommer att informera via Arbetsgivarnytt och på tmf.se. Vi kommer också att bjuda in till informationsträffar runt om i landet där vi kommer att ha möjlighet att gå igenom alla förändringar i kollektivavtalen. Och de nya avtalen kan sammanfattas så här. Det är treåriga avtal som gäller från 1 april i år till och med den 31 mars 2020 med totalt avtalsvärde om 6,5%. 2% löneökning per år, första året en avsättning till deltidspension om 0,2%, tredje året en avsättning till deltidspension om 0,3%. Du kan läsa mer på tmf.se.